Jag har bara byggt ett litet hus här nu i början. Min inspelning failade lite grann igen. Exakt likadant som det händer i Minecraft. Så det enda jag har gjort är bara bygga ett litet hus till mig. Jag håller på att fuska fram lite pengar på ett simset. Man lagar lite mat och sen så får man typ 10 simdollar när man slänger in där. Men jag har, ja, det här är bara så som huset ser ut nu. Jag har en toalettdörr som ytterdörr för att jag inte hade råd och köpa någon riktig dörr. Men jag funderar på om jag ska typ köpa en säng nu så att han kan gå och lägga sig, för han är verkligen lite spänd. Men jag måste fortfarande tjäna lite pengar. Så, men jag tror när jag köper en säng nu. Jag borde ha råd. Komfort. Jag har inte råd att köpa en säng. Ja, det var skitsamma. Då får vi ta och gå ut och festa, träffa någon tjej som har råd att köpa lite grejer till oss. Byt klädstil. Nu ska vi vara festklädda. Och vi har ingen toalett. Han måste åka iväg någonstans. Och nu så måste vi ta och åka iväg någonstans så att vi kan tjäna lite smått med pengar. Jag hoppas att han inte bara jobbar för honom 3 dagar heller, så ljusrummen, solströmmen eller för några framtider. Solstormens salong. Det här stället måste ju ha typ en, ja, das, använd, sprinta dit nu gubben. Du ska kissa som en mästare nu, så. Som för övrigt är ett sätt du kan kissa på i Sims. Vad bra, han borde kissa klart där. Vänta, vem är det? Hon är vuxen hon också. Kommer ringa ungdomar hit, jag måste träffa en ungdom. Vi tar och sätter oss här. Så tar vi snabbt spolar fram tills det kommer lite fler folk hit kanske. Eller kanske ska sticka till baren istället, där tror jag ungdomar hänger. Så vi tar och åker någon annanstans. Så tar vi och stiger bort till baren istället. Bara ett kvarter bort typ. Galleriet innehåller fantastiskt innehåll från dina andra medsimmar. Ja, definitivt. Vem har vi där? Lena Olsson, också vuxen. Kul. Inga ungdomar. Var är hon då? Ungdom. Elisa Pancakes. Ja. Vänlig presentation. Snacka lite med Elisa Pancakes. Eller Lisa, kan hon heter. Beskriv en ny idé. Berätta idéer. Vänlig, vi kanske ska lära känna henne lite också. Lär känna. Berätta rolig historia, det är så kul liksom. Kanske vi ska ta in en romantik där, va? Flirta lite grann. Romantik, vi kan fråga om hon är singel också innan vi börjar hålla på med sånt här, så vi tar bort den.
Så hoppas vi att du inte... Jag vill inte prata med dig, Patrik. Jag vill prata med Eliza. Eller Eliza. Eliza har fått reda på att Nej, hon är gift med Bob. Nej, då var det kört. Jag har inte lust att prata med dig. Jag har pratat med Emma. Hon är vuxen. Hon är ungdom. Hon är vuxen. Linnea Lindström. Amanda. Alltså skämtar du, det finns ju... Jag tar och åker till någons hus istället, där jag hoppas att det finns några ungdomar. Jag står inte i dem nu, du ska sticka därifrån nu, bara Pontus. Lindström, fina höjden. Markövertag. Är hon gift, man tror, eller är hon singel? Caliente. Okej, men vi kollar. Roomies. En ensam tjej hos dem. Zest. En kille. Ja, men då tar vi väl och åker till markövertag. Och så hoppas vi på att hon inte är gift. Annars åker vi till dem Caliente. För där fanns det tre stycken tjejer och en kille. Så hoppas vi på något av det. Ja, ja, vad kan man säga? Ja, vad bra, då var jag framme. Okej, knacken på dörr. Ta en dusch. Tror man kan komma undan och göra det hos dem? Kom in. Okej, var har vi folket nu då? Where are the peeps at? De är inte här i alla fall, då måste de vara på övervåningen. Okej, där satt en av dem. Okej, en våning till. Här uppe var ingen. Nej, du ska inte spela data, du ska inte spela data. Du ska smita in här och ta en dusch. Ja, bra. Bry dig inte om vad de tycker. Där sitter hon till Nord, precis som jag själv. Men var kan hon tjejen hålla hus då? Ja, vi får väl ta och spela lite grann då. Spela Sims för evigt. Oj, det låter något som blir lite mycket spel för mig ändå. Spela Sims för evigt. Så shit, har de bara två sovrum och sen att de delar säng någon av dem? Eller är det något jag har missat? Så var är hon då? Jag svär på att det bodde en tjej här inne också. Eller hade jag helt fel? Borde det två killar här? Jag var helt hundra. Nähe. Eller är det hon jag känner redan? Nancy. Joffrey, ja, hon är gift. Låt mig säga att Joffrey är hans snubben som står och snackar där uppe också. Det är Morgan, han är tonåring, vilket betyder att den andra snubben är Joffrey. Han där är Joffrey. Ja. Får väl ta och sticka ifrån då. Det känns lite oförskämt att jag sitter här och spelar på deras datorer bara. Så slutar vi spela Sims för evigt och så sticker vi till Caliente istället.
Lindström, så var det Caliente, de bodde där. Så de var inte så långt bort från mig. Jag springer in där nu då. Kom in, där var en snubbe. Upp en våning då. Sitter de på varsin dator. Hon är ungdom, Nina Caliente. Hon är vuxen. Kanske bara ska vänta på att hon andra kommer hem också, så vi har lite urval. Men det får nu ta bli nästa avsnitt. Så ja, vi går upp hit och bara ställer oss här inne. Pontus ska springa upp hit lite snabbare. Okej, nu känns det känns väldigt fel att han ställer sig här inne. Så gå ut nu. Hon gick och la sig. Ja. Men då tar vi och säger hej då för den här gången då. Så hej då.